kanske är dags för tackvända. Får ju vitt alltså. The next day. Nej, jag sa ett år. Oj, vittu jänkevä. Jag och Victor hade migrän hela dagen. Jag hade fått en spy förra dagen. Men vad fan, Niko. Jävlar gott. Okej. Jag har känt något sånt. Det står här i dörren. Jag har känt något sånt. Va? Vad då? Se. Förlåt, han sa du. Verk. En jävla grodor. Ja, det är ballen bakom mig. Satan. Issi. Fan, du beställt något riktigt. Det är som ganska mycket. Nej, det är Franksen. Det här behövs ju bara en. Det här blir nog bra. Det kommer att skapa lite backljud istället för stål. Ja. Men det finns knappt i den del. Det fanns ett 3 stycken och smör. A few moments later.